kapet som arrangerades där. Fantastiskt. Var hur grymt som helst. Jag menar, vi var där i, jag och familjen var där i 2 dagar. Organisationen 10 poäng. Upplevelsen 10 poäng. Matchen 10 poäng. Publiken 10 poäng. Maten 10 poäng. Resan 10 poäng. VM 10 poäng. Allt var 10 poäng. Vad ville du höra? Något annat? Fortsätt. Nej, men det är klart att man blir nyfiken. Det har ju varit mycket kritik mot landet och alltså brott mot mänskliga rättigheter och så. Du är givetvis nyfiken på att höra hur du såg på landet och på VM ett stort. 10 poäng. Känns bra. Känns väldigt bra. Efter en lång rehab och kul att vara hemma i Sverige och sen kul att vara med landslaget igen. Jag tänker inte så långt framåt. Med tanke på det jag gått igenom. Nu är jag bra. Känner mig bra fysiskt. Så kommer jag köra på. Och just nu känns det bra. Allt känns bra nu. Så det är just därför jag är här. Och för att man kan bidra med något. Och jag känner att jag kan tillföra med något. Bra, då avrundar vi där. Tack Zlatan för besöket här och mixad zon 14-15 där ute sen. Thank you.